Ganska vacker bana vi är på idag. Det är en NASCAR-bana som går runt och så har vi en IndyCar slash Porsche-bana i mitten. Eller Porsche-bana, jag tror de kör Porsche Cup här. Någon typ av... Det är en R8 som är ute och kör. Där borta står Brian i sin IndyCar. Nu kommer han här. Så... Nu är det snart dags för han att åka. Vroom! Jons är råtta. Jag vet inte hur mycket det syns. Ska vi se nummer 44, andra bilen ut här. Där Ryan, han ger tummen upp. Nu ska de åka bakom den där Ford Mustangen för att hålla rätt spår i banan. Fan vad kul det här ska också göra. Det märktes att Brian var van att köra manuell. Ja. Alla andra var van. Där står GMG. Porschen går så inåt. Måste lyssna nu. Svart men ljud. Kom igen. Fem kvar. Tre kvar. Två. En till. Åh fy fan vad duttande det tar. Åtta stycken på första. En. Två. Tre. Fyra. 5, 6, 7, 8, droppa. Det var för lätt. Pumpa på bara. Jo då. Det är ett uppvärmningssätt. Boo! Up for a little friendly... Sista droppet. Kom igen. Hela vägen upp. Mer kan du. Snyggt. Så här är jag van att se Emily. Lite framför, lite snabbare än mig hela tiden. Försöker pinna på med mina jävla världens längsta ben, men det hjälper inte. Den där går fortare hur jag än försöker. Älgkniv. Klockan är snart halv åtta typ. På morgonen och vi är på väg bort till
Enterprise för att hyra bil. Och idag ska vi bege oss till Goals för att fota lite faktiskt. Vi har varit kontaktade av ett företag som ska göra ett reportage om gym runt om i världen. Och den här gången har turen kommit till Goals. Då hade de hittat mig på bloggen. Så att vi vet inte så mycket mer, men att det ska bli jävligt kul. Så jag tänkte att det ska filmas, ni får följa med. Nu ska vi hålla takten upp och promenera bort och hämta bilen. God morgon. Hej, jag... Du är on camera. Ja, nu väntar jag på att vi fotade. Det var någon hård brud som tog varandra. De kör för fullt här. Photo agency. Sen är vi... Va? Vad ska du köra? Lats. Lats. Latsdrag. Lats. Lats. Bra axlar. Body science. Jag ska nog köra lite dips. Ska du värma? Värm biceps. Kör så lätt för. Emily in action. Louis tittar på oss. Bytt lite övningar. Max. Är det inte att ta den här bilden som är i skissen? Whoop, klara på Goals. Det är lite tråkigt att inte träna där längre. Tycker jag. Vi bor ju drygt 40 minuter härifrån nu. Vilket gör att vi inte av flera skäl tränar då på Goals, utan vi tränar istället på LA Fitness. Så att det var kul att vara tillbaka på brottsplatsen helt enkelt. Det är ju, man kan inte säga annat än att det är motiverande att bara vistas i den här miljön. Men duktiga fotografer. Så att vi får väl se när det där kommer ut. Det blir någon typ av magasin med fokus på att dokumentera olika gym runt om i världen som sagt. Så på väg hem. T-shirtarna är äntligen uppe på MS Sports hemsida. Och jag hoppas att de var tyst. Men det är du som snackar. Ja. Men de ska väl komma ut i butik också snart, är det sagt. Jag vet ingenting när det blir, men jag antar att de skickar ut så fort de kan. Så får ni supporta I Can I Will. Vi försökte göra lite reklam för det på fotograferingen. Och restrapsen också såklart. Men ja. De kan man också köpa. De kan också köpa, ja. Det är lite nya grejer på gång. Ja, nu ska vi hem eller? I vår Beetle. Beetle? Beetle. Ta-da. Hur länge har vi den här? Till måndag. Måndag. Och vad ska jag göra på lördag? Det vet man inte. Vi ska gå på tävling. Ja, just det. Nu ser lite mulet idag. Men det är sämre väder här i Venice än vad det är i Alhambra, där vi bor. Så nu ska vi hem till solen? Hem till solen. Nu ska vi fylla på med mat. Men, vi jobbar lite. Ja, det också. Mm. Men det var väl... Alles. Var det alles? Mm. Ja, men då ska vi försöka hitta hem då. Mm. Bra. Hej då. Bra.